Men vad fan gör du med min cola? Det var mer! Jag kan in också. Nej! Så är det lite. Nej! Alltså... Seriöst, du vill vara sådär. Jag skakar min cola. Det var väl man inte. Nej, På en gång. slut. Oj! Oj, vad vi... Kolla, så här gör man. Kolla, han fryser. Det är ollonbollen fryser. Kolla. Ett slag. Vad gör jag? Åh jävlar, vad kul. Vänta! Tjenare! Oj jävlar! Va? Din vante ligger här. Ta hit den! Hjälp mig att lyfta här jävla... Jag kan ju bara lyfta det här målet själv. Jag kan lyfta armbåret. Hjälp mig att lyfta. Så till min kolla då. Hjälp mig att lyfta på andra sidan. Men det går inte, jag sitter fast. Jo, men jag har ju lyft. Om man ska skapa sönder isen. Ska jag visa att man kan lyfta den? Läxa. Jag ska bryta med den. Alltså är du svag eller? Ja, exakt sådär. Och så flyttar vi på målet. Va? Kolla, det går! Vadå, det sitter fast? Va? Det sitter fast. Det sitter fast. Någonstans, jag svär att det sitter fast. Men det är de här två jävlarna. Jävla hålkedjan. Skit jävlar. Åh, det är den här. Nu är det fast. Jag kommer dra fram. Så. Hej! Det är där också. Oh my god, min dator! Ah! Vi vänder på den. Ah! Akta datorn! Så. Fuck yeah! Ah! Alltså mer hitåt. Och sen typ, Alltså fan vad taskigt. Men det räcker. Man kan inte. Är det din farfar? Nej, det var. Men jag ska klämma ta min cola! Så. Ofta. Fett. Oh my god! Har du lingon? Ja.
som en gammal kärring. Ja, då är det någon som Okej. jag skojar. Woo! Bowling. Oj, så grym. Eller? Ska jag klättra upp på målet? Va? Ska jag klättra upp på målet? Ja, gör det. Vågar inte, det kommer fan glida 100 mil. Nu vänder vi kameran ner för jag ska såhär flytta på målet. Så där. Jag kommer lägga ut det här på Facebook. Nej, gör inte. Vad skulle jag göra? Du får klippa. Jag kan inte lägga ut allt. Du får klippa det. Nej. Det är som var fel på det. Var det inte du som skulle på nacket idag? På lördag. Men verkligen. Det är det.